Ta det lugnt över bilarna nu då. Fan! Det var jävligt bra till dess. Ja. Ja, det är bara hemma och mecka. Ja, ja, men det var fan bra. Riktigt jävla bra. Och visste du innan, vet du? Ja. Ja, visste du innan? Det känns som att du flyger väldigt mycket. Jag bromsade upp där, du är nog fin. Ja. Ja, det var det var tabben du gjorde. Så började han vika bak och så började det här. Vilket hal. Ja. Men det kändes som att du flyger väldigt, väldigt mycket i sidled istället för att det blir går åt helvete, att man bara blir instakt så fort som fan. Ja. Att det är... Ja, ja. Ja, men fan. Ja, den klarar sig. Ja, det är Den är nog flygbar. Lite skev i sidled också.